Sil. Fin, toi. Mycket poäng. Hon pratar lite konstigt. Hon kommer från Holland. Uppdelningen var att jag först skrev manus och Katti var ansvarig på set. Jag stod fram hos barnen och Lena kollade i monitorn. Och så går det till farmor. Farmor, här är Sil. Farmor, här är Sil. Det är ganska tuffa dagar. Alltså vi börjar tidigt på morgonen. Barnen kommer. Man tar ju ofta bit för bit. Det är inte så att de kommer dit och har lärt sig vad de ska säga och repliker och alltihopa. Och så glömmer de och då får man sufflera. Då får man viska. Du hörde vad jag sa. Och jag gillar inte heller när du tar två glassar och jag bara får en. På riktigt! På riktigt! Barn som filmar, de blir ju väldigt snabbt proffs. Det är rätt långa pauser där man håller på att flytta kameror och ljus och skådespelarna då, barnen får lektid. Och sen kommer de tillbaka. Astrid och Henrik, kom. Man ser på andra sidan. Tystnad! Tystnad för tagning. Åh, varsågod och börja! Det är jättekul att se dem, för de är verkligen så duktiga på det. Och gå in och ur sin karaktär. Tänk på snön, vad härlig den är. En scen som jag tyckte var jättekul att göra. Nästan slutscenen med Siv och Cerisia. När Siv plötsligt reser sig. Du hörde vad jag sa, och jag gillar inte när du tar två glassar och jag bara får en. På riktigt. Tack. Säker på sin sak. Talar om vad hon vill. Helt annan person. Och det var jättekul att göra med Astrid. Krut i den damen. I bästa fall, nästan i varje fall, så slutar en dag på inspelningen med att... Alltså de blir ju så otroligt... nöjda med sig själva och lite stolta. Yes! Jättebra! Tack för idag! Och så har man liksom lagt en dag till det här bygget. Får vi bitas lite svagt på dig? Nej, jag letar efter min kompis. Det kan ju vara vad som helst ju. Kan vi få en pepparkaka medan vi väntar, snälla? Nej.